Hej! Idag är det lucka 2 på min julkalender. Och jag är glad att några kommenterade igår, gårdagens lucka, första luckan. Vissa tyckte det hette julkalendern, som är att jag skulle se den. Alltså passa på och kolla på den om den är bra. Och så, och jag tänkte faktiskt kolla på SVT Play, tror jag, ikväll kanske. Alltså lite senare, för ikväll ska jag faktiskt se på handboll. Den börjar säkert 5:30 typ, eller 5 var det, va? Och det är Sverige mot Polen. Ja, när man kommer till Polen så hejar jag på båda, men om jag ska heja på så måste jag heja på Sverige. Japp, men du, sätter jag på glasögonen och då kör vi igång med lucka 2. Och det är 23 dagar kvar till julafton, kan jag säga. Eller ser jag fel nu? Ja, 22. Nej, jag vet inte hur många dagar. Jag får ha koll på det själv. Annars kommer jag. Ni känner igen den här som tidigare. Så nu ska vi hitta lucka 2 tillsammans. Ni kanske hittar den på en gång om ni har den här kalendern. Alltså den här snällkalendern. När jag lyssnar själv vad jag säger den här, då låter som jag säger snö. Kalender, men jag menar snäll kalender, man är snäll. Japp, ska vi se. Där, längst ner här. Oj, vad nervös jag är lite, för första utmaningen igår var bra faktiskt. Jag klarade faktiskt den. Japp, ska se. Ah, gud vad det här var svårt. Ska jag läsa för er? Ja. Om inte ni har den här kalendern såklart. Sätt upp en lapp. Sprid glädje och värme att sätta upp positiva lappar. Envis trapphus på Alkvistalen, i mataffären eller i skokorridoren. Du, och sen står det här här står det: du kan om du vill. Det är för att det inte är inget tvång att jag ska sätta upp lappar. Ni kanske ser var det står. 1, 2, 3. Japp. Och jag ska skriva. Sätta positiva lappar. Ja, vi får se om jag har lyckats det. Så ni får veta det på lucka 3 imorgon. Om jag har lyckats lucka 2 dagen efter. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här andra luckan på min julkalender. Och imorgon bitti, eller imorgon kväll, blir en ny lucka för er. Och ni hör säkert att jag har julmusik i bakgrunden. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så gilla den här videon och prenumerera. Och att ni ser fram emot lucka 3 imorgon. Så ses vi då. Hej!